Ja, jag hällde precis upp här och sen avbröt kameran, så jag börjar om här då helt enkelt. Så nu har jag redan fuskat och hällt upp här och börjat läsa. Men vi är om, tråkig orange kapsyl, det är någonting från Almby Brewery, Beer Experience Örebro. Jag var ju där för ett tag sedan och fick tag på lite lokalt och testa någonting från Almby förut, någon White IPA och något mer. Och det har inte riktigt lyft i min mun, men Bengt kan ju sina saker efter vad jag förstår och är lite hyllad. Så att, vi håller väl våra förhoppningar till den här då. Sen står det kul. Pineapple IPA. 6,4%. Jag har betalat 35,30. Och det är 33. Fruktig India Pale Ale. Tydlig beska och ananas karaktär. Jag gillar ju tydlig beska. Och om ananas karaktären kommer fram är ju det bra. För ananas är gott. Men det är svårt att få fram tycker jag. Gjord på klassisk amerikansk västkusthumle. Där Cascade, Simcoe, Sentinel och Columbus ger beska och fruktiga citrustoner. Här har man ju använt 3C-humlen som börjar på C. Det sägs så att använder man för många så blir det tillsammans en konstig ton. Men nu har han kanske balanserat upp det med Simcoe då. Vi får väl se. Det luktar faktiskt lite ananas. Trevligt. Annars klassisk lite tråkig ton måste jag säga. Det är ingen så här som åh det här, men lite ananas och fruktigt i klassisk doft. Vi kör hej. Det kommer faktiskt fram ananas tillsammans med bäskan. Det brukar jag inte lira ihop, men det gör det. Och jag gillar ju bäsköl och jag gillar ananas. Den här tror jag att jag gillar som fan. Ja, det gör jag. Det gör jag. Nu är den på 6,4%, men den känns väl aningens tunn för att bli en riktig kärleksbomb så att säga. Men visst, tonen är bra och den är trevlig. 30, nästan 36 spänn, lite för mycket för den. Då finns det kanske prisvärdar i samma klass som är bättre. Men jag gillar bäskan och jag gillar ananasen här. Det är verkligen så. Mandarinskal också kanske. Nu blir jag så där södermalmig. Men jag tyckte det, då sa jag väl det. Bolaget säger fruktig smak med inslag av ananas, citrusskal, honung och örter. Honung? Nej, inte mycket så honungsöppna va? Nej, där står det citrusskal. Ananas som jag sa, citrusskal. Jag tycker nog mer mandarin. Point on då, men så är det. Untappsnittet 3.18, rate bit 2.92, var 4 rating så det behöver vi inte ta. Jag gillar ju den här, men kommer vi upp till en 4? Det gör vi inte riktigt, men jag gillar stilen. Jag förstår att folk inte, det här är folks favorit. Men min mun passar det här mig alldeles utmärkt och jag sätter 3.75 på den här. Går lite utanför vad folk säger, men det får man väl göra om man gillar saker. Och då gör jag det, och då säger vi skål! Tack Almby. Tjena!